Bra, Felix! Bra, Felix! Bra, Felix! Snyggt! Härligt! Bra, Felix! Bra, Felix!
Bra jobb! Bra Felix! Bra Felix! Bra Felix! Jättebra. Kolla nu. Ja, bra. Bra Felix. Bra Felix. Bra Felix. Härligt! Bra! Bra Felix! Bra Felix! Jo! Hem! Bra Felix! Snyggt! Bra Felix! Thank you.
bra spelat. Snyggt! Men nu. Härligt! Så tackar jag. Sedan så lämnar vi isen för det skolning. Och så vill jag påminna om att det är puckkastning 11.45. Och det är fortfarande möjligt att köpa puckar om man vill i kaféet. Så puckkastning 11.45. Och sedan är det match 12.00. Och det är Täby och Sollentuna på kortsidan. Ja, som de kan gå ut. Och då spelar de sina sista matcher för dagen. Och sen 12.30 är det Viggeholm och Väsby som spelar sin sista match. Bra Felix! Oh my god, I'm Felix! Thank you.